Nu tänkte jag visa er hur det ser ut efter röjningen. Hur fint det blev. Ja, så här nere i hallen. Ordning och reda. Hej allihopa. Ska jag få trappen. Förvaringsmöjligheter. Köket blev inte så mycket förändring, utan det hade vi tagit sig tidigare. Framåt UVC-skåpet. En galen katt. Wolf blev också uppifatt. Den största förändringen, förutom de makes rum. Älskar denna soffa så mycket. Vad har varit den flyttad? Kattlådan som inte syns. Skoförvaring. Väldigt bra. Och här har vi världens gulligaste Hugo. Här har vi vår pannstation och all annan sortering. Nu är proppfullt här uppe. Sovrummet. Sängramen och byråerna ska oljas in. Men det får vi ta när det kommer. Inga sådär, oj det måste jag ha här och nu. Oh, vilken förändring! Superkluttrat innan. Ja då, det var fullpackat i makets rum. Men nu är det mycket, mycket bättre. Nu måste vi visa den absolut bästa i hela rummet. Till fel! Favoring! Ja. 8-bit GameCube, PlayStation 2 gånger 2, Nintendo 64 och... Där nere är ett osynligt Sega Master System. Ja. Och några spel. Och där är makens hörbrar. Och
vill jag ha min galna katten igen. Vad fan som hade det här? Okej. Okay. Det där är bara lite grejt. Skräp. Ja, än så länge. Så mycket bättre än vad vi hade tidigare. Tack så mycket mamma för all hjälp. Utan dig hade det inte gått. Jag gillar runt huren. Hej då.